God morgon från Pareto Desken. Det är måndagen den 20 september och Wall Street fortsatte att handla på minus i fredags. S&P 500 är inne på minus 0,5%. Oro inför veckans Fed-besked väntas vara anledningen. Vi ska prata mer om det här med Chris Watling på Longview Economics. Good morning, Chris. How did the markets trade last week? Yeah, morning, Matilda. Yeah, it was an interesting week, wasn't it? There's a lot of concern about this market at the moment, and of course last week we saw there was quite a bit of weakness, particularly at the end of the week. The US markets leading that with some new lows made towards the end of the week, some new sort of multi-week lows, and a lot of concerns about what's going on in China. Evergrande is the focus of that attention, and obviously there's been a lot of issues in China throughout the last few months, but the Evergrande bonds trading poorly and the share price down, and one day we had some of them suspended. So yeah, there's quite a lot of nervousness out there last week, and we saw that in some of the share prices, with the S&P closing the week at its lows for the week, and yeah, setting us up for an interesting week this week. So what do you think about this week then? Well, it's a huge week. I'm kind of hopeful that we might find the market finding a floor this week. You know, particularly we've got the Fed decision. Often, you know, it's for the sell on the rumor, buy on the fact type of price action. The market anticipates what the Fed's going to do, and then once it's announced, it's in the price. So we may well work towards that. That's on Wednesday. That way may well mark a floor. But you know, this market's starting to look pretty oversold, at least in the short term. And so it'll be interesting to see how it plays out. And there's also a lot else going on this week. There really is an awful lot going on in terms of central bank meetings. We've got the Bank of England on Thursday. We've got we've got the Bank of Japan earlier this week, Tuesday, Wednesday, just ahead of the Fed. And of course, we've got the Fed as well. And quite a few sort of second line central banks like the Swiss National Bank, the Norwegian, the Brazilian central bank. There's a lot of central bank meetings going on. The U.S. Congress is going to be pretty busy as well, voting on the debt ceiling, probably, maybe voting on the infrastructure bill. And there's tons of macro data as well. So, you know, I think all eyes primarily on the Fed. It'll be interesting to see the way the market trades ahead of that and on the Fed. There's a news conference, there's dot plots, so there's an update on interest rate projections. The market's very focused on that. We'll get our first look at 2024 projections, so another year out. So it'll be interesting to see kind of interest rate hikes that the Fed governors go for in those projections. So, yeah, hopefully we'll find a floor this week. I think there's every reason we might. As I say, the market's pretty oversold in the short term at this juncture. Thank you, Chris. Så stort fokus på centralbanker den här veckan alltså. Fed kommer på onsdag. Många tror att de kommer fortsätta att signalera att tapering börjar redan i år. Imorgon får vi besked från Riksbanken här i Sverige. Väntas inte ändra räntan eller QE-programmet, men det blir intressant att höra vad de säger om räntebanan och se om det blir några signaler om ändring där. Norge lämnar räntebesked på torsdag, vilket blir spännande för att det kan vara de som blir de första att höja räntan. Och på torsdag kommer också Bank of England med räntebesked. I Asien är Shanghai och Nikkei stängt idag, men HSI är öppet och det är riktigt rött där idag. Indexet handlas ner nära 4%. Fastighetsgruppen Evergrande, som är Kinas näst största fastighetsgrupp, rasar 15%. Och gruppen har skuldproblem och tillsammans med skuldoro och nya regleringar som den kinesiska regeringen har infört, så backar många fastighetsaktier nu under morgonen. På Pareto har vi släppt en uppdatering av Autoliv, Magnus B. Aktien har pressats lite senaste tiden. Öppnar det här upp för ett köpläge, tycker du? Ja, god morgon, Matilda. Jag tycker att de problem som bilsektorn har haft den senaste tiden med semiconductor-leveransproblem kan börja närma sig en bättre situation. Det är inte sagt att problemen kommer att ta slut nu, utan det kan hänga kvar en bra bit och kanske in i nästa år också. Men vi menar att mycket av de här problemen är kända och aktien har tagit en del stryk just på grund av det här. Mm. Och därför tycker vi att det är intressant att gå in i det här läget nu, när det sen kan klarna mer framöver. Så att man kan börja köpa aktier nu, och vi ser att det kanske tar en viss tid när aktien repar sig. Det kan också bli så att aktien kanske kan få en viss svaghet framöver
med ytterligare varningar från bolaget etc. Mm. Men Autoliv världsdominerade, tror du att de kommer bli? Alltså Autoliv idag har ju över 40% världsmarknadsandel och är ju mer än dubbelt så stora som konkurrenterna. Och man dominerar det här segmentet som man verkar i. Och man har ju då lägst kostnader och man är bäst. Man kan få stora skaldriftsfördelar och därför tror jag i kombination med att säkerhetsutrustning fortfarande säljer bilar så tror jag att man kommer att kunna åtnjuta högre marginaler än de flesta underleverantörer kan drömma om. Mm. Vad är det som gör att Autoliv fortsätter växa? Är det organisk tillväxt, förvärv? Det är organiskt. Man tar fler kontrakt därför att man är dominerande och har de bästa produkterna på det här området skulle jag vilja säga. Mm. Så att det är väl det som 1% per år ungefär säger man att man växer. Nu får vi se hur länge det så att säga, kan fortgå. Mm. Hur är värderingen? Värderingen är visserligen högre än många andra underleverantörer, men fortfarande som vi ser är standalone fundamentalt undervärderad. Det finns ytterligare en värderingsuppsida, ett step change som vi säger i Autoliv, där man kommer att värderas med en ännu större premie på grund av att man är så stark och duktig på det man håller på med. Mm. Så premien kan bli större? Yes. Tack så jättemycket Magnus. Tack så mycket för att ni har lyssnat idag. Missa inte att det finns många spännande intervjuer ute på paretosteg.se. Jag intervjuade ju en hel del energibolag i Oslo förra veckan. Så in och kika på det och sen så håller vi utkik efter räntebesked den här veckan då. Tack och hej!